Välkomna till den alldeles tysta titelskärmen på Beetlejuice. Det är nästan så att det är jobbigt när jag ser att det inte är någon ljudvolym där. Så tack så mycket Rospiggen för musiken. Så att vi fick lite i lurarna här. Och tack för vitsen. Hallå där, från Lettland eller... Tack så mycket Rospiggen för vitsen. Tjenare, välkommen. Ända från Lettland. Rickard, han var färdig duschad och allting innan 18. Helt sjukt. Häxkonst. Det passar ju bra till häxkonst. Det känns ju nästan som vi har någon sån här tidig spooptuber idag. Med Beetlejuice. Lite Halloween-tema nästan. Westberg, god kväll. Välkommen, tjänare Mole. Hope everything is all right with you, of course. Corvus, tack för hosten. Emily och Fletcher, tack för hosten också. Jonsson, god kväll. Tjänare Kystall som stämplar in. God kväll, Rickard såklart. Slusk, han framkallade Beetlejuice genom att säga hans namn 3 gånger i chatten. Sen skrev han, det ska bli intressant det här. Och sen skrev han inget mer. Så vi får se om Slusk håller på att springa runt sitt hus nu med Beetlejuice i hälarna eller någonting. Mingert, god kväll. Välkommen, tjena kåtrassen som stämplar in. Kassettband som stämplar in. Malin som stämplar in. Fletcher, god kväll. Och där hade vi även Corvus. God kväll, välkomna. Ja, vi klarar av Robocop versus The Terminator igår. Precis i tid. Ja, just det. Och de här skulle jag ju lägga fram. Men de här ska vi snacka mer om. De här ska vi snacka mer om kanske nästa vecka. Men det vart ju en Kickstarter här i våras. Från Green Boy Games. Som vi båda har raidat och han har hängt här lite i chatten. Så nu jäklar åker hela hans samling in i det här. Ska vi spela... Härnäst listan, vi ska bara beta av Beetlejuice och T2, så det blir nog inte idag, det tror jag inte. Men nu har vi Leo Legend av Green Boy. Jag kommer lägga upp det här på Instagram och Discorden och sådär. Vi har Submarine från Green Boy Games. Vi har Microdoctor från Green Boy Games. Vi har Lunar Journey från Green Boy Games. Vi har Where Is My Body från Green Boy Games. Och vi har... The Shapeshifter, nummer 3 av 200. Den här är sprängfylld med sån här, ni vet, så här piratkopierad, nu sån här hjul man hade på PC-spel, ett hjul som man snurrar på. Så otroligt läckra här, vet du. Så de ska vi gå igenom och unboxa och allting när det är dags när vi ska spela de här. Ja, Shapeshifter kan du köpa direkt av Green Boy Games. Han har ju vad det heter. Han betalar ju din tull och allting åt dig så att säga. Så det är ingenting som behöver komma till. Så det du betalar på hans sida är ju det du betalar för spelet helt enkelt. Kassettband har spelat det så han kan ge lite inputs om det. Men vi kommer spela de här i kronologisk ordning. På där de har släppt helt enkelt. Och Shapeshifter 2 kommer komma på Kickstarter. Från med 1 oktober. Så det är väldigt lämpligt att vi kanske spelar de här spelen nästa vecka. Och sen vet alla att The Shapeshifter 2. Förmodligen det första Gameboy-spelet som tillverkas. Där man faktiskt måste spela bägge kassetterna. Oracle of Time, Oracle of Seasons räknas inte. För det är Game Boy Color. Och där måste du inte heller ha bägge kassetterna. Du kan köpa en av kassetterna och spela det. Och vara nöjd med credits och sådär. Men han har lagt spelet på 2 kassetter. Så Game Boy-boxen till Shapeshifter 2 är ju dubbelt så stor. Dubbelt så fet. Dubbelt så bred. Dubbelt så mycket massa. Men det kan vi snacka mer om senare också. Det ska vi inte snacka om idag. Men det här är ju sjukt läckra alltså. Kom med och de är till och med, ni ser, det är till och med en sån här inplastad stripe på dem. Ni måste se den stripen som går över hela där. Så man måste ju plasta av dem här när man spelar dem. Och man kan inte köpa romsen av dem. Utan man måste köpa de fysiska spelen av dem. Så det här kommer bli skitkul rent ut sagt.
Otroligt roligt. Så de lägger vi till sidan, så kanske vi kan snacka mer om dem sen. Men vi kommer förmodligen spela... Ja, vi kommer spela dem efter Beetlejuice. Och... ja, Reflect Customs... Ja, den var på plasten. Den där reflexen... Den var på plasten. Alltså när man plastar av. Så jag tog loss den och satte den på skyddsboxen. Ska jag visa här. Jag tyckte det var synd att liksom slänga den, så att säga. Så den sitter ju nu på skyddsboxen på utsidan. Det kändes för häftigt. Ja, det kan du också göra, Rospiggen. Så slipper du. Det är ingen dum idé. Men spel är ju till för att spelas, alltså. Ska man ha en inplastad shapeshifter av Dana Greenboy Games, så kan man ju lika gärna köpa två nästan, känns det som. Så man kan ha en inplastad då. Inplastade spel, ja. Men nu ska vi se, det var mer folk här. Emily där, ja. Sofina skrev hon. Ja, precis, Burkman. Det är sånt där klassiskt kodhjul. Precis som det är på gamla PC-spel, Big Box-utgåvor och grejer och sådär. Så den kollar vi på självklart, Burkman, när vi spelar spelet. Nästa. Ah, du är tillbaka. Du klickar hem shapeshifter bara. Vad kostar shapeshifter att köpa från hemsidan så där, slusk? Och hallå, eller Rickard. Jag tror jag sagt hej till alla. Annars får ni. Ja, där hade vi Weirdwolf också. God kväll. Weirdwolf, det kanske jag missar säga hej till. Annars får ni peta på mig igen, vet ni. 49, alltså ungefär 500 spänn med frakt. Och som sagt, han ska ju betala tullen och allting och sådär. Glöm ej en sak. Jag ska lösa in bara... Ska vi köra Gameboy-hyllan direkt? Rospiggen. Där ja, för 6 minuter sedan. Den missar jag faktiskt. Bra. Bra där. Där hade vi den ja, under Rickards stormössa. Bra att du påminner, Rospiggen. För den såg jag inte. Missa lite i dvärgkaoset, skriver Rickard. Någon spelare gjorde samma... Var de spelen gjorde av samma så gjorde det andra du spela? Nej. Det här är en helt annan. Det här är en annan. Han som gjorde de spelen, Rickard, kallar sig för Isma. Och den här killen kallar sig för Greenboy Games. Heter Dana. Så det här är helt andra spel. Andra typer av spel. Jag tror att alla de här är kortare än den kanske. Ja, nej. Så det ska bli jättespännande, Rickard. Frakt och allt inkluderar tydligen fortfarande lite strul. Ja, och Finland också läste jag, va, på internet. Här kommer Cassius. Välkommen Cassius. 30 månader nästa stopp. Tack så jättemycket Cassius. Kassettband. Mitt shapeshifter var nog vända här. De är posten. Men det gick inte ner i lådan, så de får hämta det imorgon. Ja, men då har du någonting mer att se fram emot, kassettband. För du hade väl en fullspäckad fredag imorgon. Om jag förstod det rätt. Vad hette den andra? Deadius, är det du tänker på, Rickard. Vi har spelat Deadius, som var med den här där man kunde dö lite här och vart. Och så har vi spelat Dragonborn, som var RPG, som var lite... lite enformigt. Tyckte det var lite tjatigt. Just det. Ja, Deadius var helt fantastiskt. Nej, Grus, ta det lugnt nu. Sluska redan. Emily sa precis innan streamen att hon har inte sett Beetlejuice-filmen. Och det jag sa till Emily var att jag var så liten när jag såg den här filmen. Så jag såg det nog som en skräckfilm när jag var liten. Men det här är väl en komedi i stil med typ Gremlins, om man tänker på ungefär samma... Det har liksom skräckelement om man kanske är 8 bast eller någonting sådär. Du kommer ihåg draken på startskärmen, ja. Det var nice. Och tack igen, Cassius, för subben där. Du beställde Lego i morse, sen somnade jag om. Men jag är fortfarande i skolan och tårtat kompis. Ja, men det är bra. Det låter som en bra sak, Cassius. Och nu ska vi se. Koltrassen skrev kassettband samma här. Posten hade öppnat postdörren. Tryckt in det. Fick öppna påsen. Ja, sånt. Vi har stora brevlådor här. Så hans stora kartonger gick ner utan... Vi har till och med... Det största vi har beställt till vår brevlåda tror jag är en toner. En sån... Ja, fan, en toner till en i kartong är ganska stor till en skrivare. Du kommer bara ihåg bron och väntrummet. Nu ska vi se. Filmen är skönt, säger Grus. Kassettband. Hämta ut sin Series X idag.
Så det är bara att sitta i helgen, nice. Ja, gud vad nice, kassettband. Har du bestämt den första spelen eller som du ska spela på den? Betelgeuse, stjärnan där i slutet, ja. Men vi kör Rospiggens. Han sitter i Lettland och vill kolla på nästa Gameboy-spel i hyllan här. Så den kör vi direkt. Och det här spelet är inte bara jättebra, utan alltså kolla den här utsidan. Hur fin är inte Bomberman GB-utsidan? Jag tror att det här kan vara ett av de finaste spelomslagen någonsin. Liksom kolla färgerna. Och vi har Bomberman i Indiana Jones-hatten. Där är ju typ originala Bomberman. Där är ju Player 2 Bomberman. Här har vi en tjej som jag inte kommer ihåg från spelet. Vi har lite finer och grejer. Alltså den kameran gör nästan att det inte är lika fint som det. Ja, den är ännu finare i IRL så att säga. Ja, du lite Star Wars Jedi Fallen Order. Nice. Bra spel. Jag vet. Ja, det är ett bra spel. Jag spelade igenom det när det kom. Så den är jag sugen på att spela om igen. Faktiskt. Ostmackan, god kväll. En sketsnygg kortsida. Bra, bra annars. Väldigt bra skick på den här. Det jag minns. Jag kan inte minnas när jag köpte det här spelet. Jag skulle kunna tro att jag köpte det på RSM eller någonting sånt där. Men det jag minns var när jag inte köpte det här spelet. Däremot. När vi var på mässan i Norge. Retrospillmissen. Typ. När var det? 2014? 2015? Där träffade vi Slusk bland annat. En av de första gångerna vi träffade Slusk. Och filmade honom på Gaminggrannar. Vi intervjuade Completionist, Game Chasers och Pat, va? Pat NES Punk. Och då vet jag att en jag känner hade en sån här till salu. I akrylbox och allting. Och han tjatade på mig hela mässan att jag skulle köpa det av honom. Och jag gjorde aldrig det. Vilket jag senare ångrade. Men sen att jo, men undrar om jag inte köpte den här av killen i Holland. Det skulle det kunna varit. När det är så fint skick som det är. För han hade nästan bara sånt här skick på sina. Så vi ska få se vad det här. Vi kan läsa på baksidan. Och nu, vi ska se när vi spelar det här också. För jag är väldigt säker på att Bergsala tog in det här. Nu ska vi se. Bomberman. Jag minns att det här var svårt. Pocket Bomberman, det var fel. Bomberman GB, spel nummer 252. Valt av Pappa Demos. Ja, just det, han valde ju två Bomberman-spel på raken där, ja. Det här spelade vi sommaren 2020, förra året. Det tog 4 timmar att spela igenom. 9 av 10 i betyg. Mycket bra spel i Bomberman-serien. Varje värld hade sin egna tema på hur man skulle klara av den. Och massor med bossar. Gillar Indiana Jones-temat. Måste spela uppföljaren Bomberman GB3. Som bara kom i Japan en dag. Och det gjorde vi. Och det var inte lika bra. Det här är det bästa Bomberman på Game Boy. Så ska ni spela ett Bomberman så kör ni den här. Nintendo of Americas. Ja, nu ser jag den i amerikansk utgåva. Ja, den här är ju nästan. Den här är ju nästan orörd alltså. Tjena Golle, välkommen. Den här är jättefin. Nästan som man inte vill bläddra i manualen här alltså. Ja, nej, jag hittar ingenting att anmärka på den här alltså. Lite hyllslitage. Vad står det på baksidan av boxen då för övrigt? Bomberman is searching the depths of the earth in hopes of finding the legendary treasure. In the story mode, guide him through 48 levels of puzzle-solving action, collecting power-up items and defeating monsters along the way. The battle mode is the old favorite, where one to four players battle it out on six different maps. There are 48 challenging levels in story mode, classic battle mode on the Super Game Boy accessory. The Super NES Multiplayer Adapter provides four-player action with your Super Game Boy. Det var första gången jag har faktiskt läst att man kan använda Super Nintendos Super Multitap på en Game Boy. Det har jag aldrig förr sett.
undrar om man kan göra det på exempelvis Effort Race. För Effort Race såldes ju med den här fyrspelaradapten. Där man kopplar in fyra Gameboys ihop. Men jag har aldrig föreläst om ett Gameboy-spel som använde Super Nintendons password save feature. Det var häftigt. Det hade jag ingen aning om. Lärde vi oss det idag. Vi har lite reklam här för Nintendo Power. Vi har lite varningspapper. Vad har vi här då? Oj, vad ligger här? Vad är det här för något hemligt? Ja, det är en sån Play It Loud. Alltså, det här är inte uppvikt ens. Ja. Jag satt precis och talade om för Rospiggen att grejer är till för att liksom tittas på. Så då gör vi det. De är coola de här alltså. Den här är ju snygg. Den är så här härligt 90-tals snygg. Jag borde nästan rama in den här och ha den uppe någonstans alltså. Den är cool. Ja, den var mycket trevligt find. Men ja, den här, jag skulle nästan tro att den här manualen är obläddrad alltså. Så då tar vi hand om den helt enkelt. Här vet du, Super Game Boy reklam i manualen. Väldigt. Ja. Jättefin manual, alltså innehållsmässigt. Tjena Tommy, tjena Mickis. Välkomna bägge två. Ja, planschen var grym. Manualen här var... Ja, den såg nice ut också. Då ska vi se om vi hittar någon bevis på. Det här är ju det jag snackar om. Om kassetten ser spelad ut eller inte. Den är såklart i jättefint skick. Ja, den har de här små märkena på baksidan. Det skulle kunna vara så att den kanske bara insatt en gång i en maskin alltså. Den är otroligt fin på baksidan. Och självklart lika fin på framsidan. Ja, den här, det är ett av de finaste Gameboy-spelen jag har i hyllan. Rent kvalitetsmässigt. Och kul när det är ett sånt bra spel också. Så det här var en stor överraskning. Tack så jättemycket, Rospiggen, för inlösen av Gameboy-hyllan. Jag sätter nog 10 av 10 skick på den här alltså. Jag kan inte... Visst, här. Det här är svårt att se, men det finns lite, man ser att pappen har liksom... Börjat släppt på insidan där. Men det är typ omöjligt att göra någonting åt. Den har typ ingen hyllslitage eller någonting. Ja, där har vi lite. Ja, där. Nej, det är nog ett av de finaste Gameboy-spelarna jag har. Vi sätter 10 av 10 på den. Omöjligt att skicka upp och gradera. Helt enkelt. Grymt! Vilken överraskning. Jag hade ingen aning om att den var i så fint skick. Men nu får vi väl börja spela. Klockan är 17:15. Kan vi sitta och snacka skit medan vi upplever Beatles. Det här, jag har aldrig spelat det här spelet. Tjena troddmusik. Och fanns det... jo men precis Grus. Jag har sett den tecknade serien av Beetlejuice. På typ The Children's Channel. Så då såg han väl ut så där. Som han såg ut där helt enkelt. Återigen. Välkomna, god kväll. Hoppas ni har haft en bra torsdag. Imorgon är det fredag. Men innan dess ska vi spela Beetlejuice på Gameboy. Valt av Golle. För han hade filmen liggandes. Släpptes detta i Europa eller bara USA? Det har jag i min lista här. Jag har allt sånt här i mitt Google-dokument. Nu ska vi se här. Alla Gameboy-spel. Control F, Beetlejuice. Ja, just det. Och det man ska veta om det här spelet att det är ju Rare som har gjort det. Släppt av LJN. Om det är Rare som har gjort det så måste det ha kommit i... Nej. Det här kom bara i USA. 92. Ja, precis. Osläppt i Japan och Europa. Så USA exklusivt. Strix. Yo! Yo, Lydia! Yo, Lydia, what's going on? What's going down? It's like a spook convention in here. Don't look at me, but... Oh, no, jag hinner inte läsa. I must slip my mind. Well, I better get de-spooking. Okay, but try not to mess up the place too much. In fact, don't mess it up at all. Who? Me? I'm the ghost with the most, just det, hans slogan. When it comes to domestic... All right. Tjena, Techbox, välkommen. Hallå, Mephisto.
Tack så jättemycket för prenumerationen. Och jävlar, där har de en dinosaurie med. Okej, vi kan ducka. Vi kan pausa. Kan vi gå i trappan? Det kan vi göra! Okej. Okej, vi kan... Vad händer? Vad fan ska vi göra? Aha, det är en lifebar där nere till höger. Så vi ska besegra den här. Hur kommer vi ut ur bubblan? Fan. Lite, faktiskt. Alltså, hur kommer jag ut ur bubblan? Ja, jag ser. Slusk nu när du sa det. Okej. Men det här är jättekonstigt. Vi har ju typ dött snart. Vi slåss mot poltergeist här alltså. Den där varelsen som en stop motion. Från filmen travar runt i trappan. Jaha! Nej, vad coolt. Hur kommer man ut ur de här då? Nej, det var man inte safe. Tjena, säger Ringo. Välkommen. Ja, det här. Det är det Emily slåss mot. Igår. Haha, Al Greenery. Tack så jättemycket för prenumerationen. Välkommen. Det är en skulptur som ensam hemma mamman. Det här är crispy. Ja, men jag kan tänka mig Emily. Så varför gjorde vi det här? Nej, var det en stormus? Eller? Ja, det där måste vara en stormus, va? Eller? Kan man spara gris med vingar också? Ja, där fick vi inte gå. Varför besegrade jag tvättstugan för? Jävlar. Nej. Vad hände? Varför är allting besatt av poltergeists för? Ja, men eller hur? Det var lite spargris med vingar. Ah, vi är tvungna att upp. Sådär. Men vadå? Ska vi besegra massa poltergeists? Eller vad är det som händer? Jag har manualen, tror jag. Det har vi gått igenom. Så tekniskt sett skulle vi kunna läsa i den. Nu, ja, jag förstår ju att man skjuter de här grejerna på henne. Så det är inte våra skott som skadas. Eller skadar henne. Snusem i fugaren. Jesus. Men liksom... Ja, måste vi ta de där dröjorna? Tjena, DMG Sweden. Välkommen till Beetlejuice. Det här verkar märkligt. Jag har redan dött 2 gånger och vi har inte kommit någonstans i spelet alls. För varje dörr här verkar innehålla någon sorts minifight, minibossfight. Och vi kan inte skjuta uppåt eller så, utan vi måste skjuta. Finarna tål... Kan vi ladda upp skottet? Nej. Select gör ingenting, nej. Vi var klara precis innan 9. När vi stänger av. En episk slutboss. Ah, men nice. Vi tar och kollar... Tack Rosbyggen. Vi tar och kollar lite snabbt i manualen där, för att vi får reda på någonting. 6 banor. Vad cool hon var, den här tjejen som hjälper. Ja, det är stormus i manualen ju för tusan.
Level 1. Beetlejuice, Netherworld Paras are making utter spectacles of themselves. A judge is struggling in the kitchen. The plates on the wall have gone wacko. The Landry loony. The floor is flooding and it's up to you, Beetlejuice, to throw the ghouls out of the game. Each of the 6 rooms of the house has a ghost or a host of ghosts that you must banish to get into a room moving from blah blah blah. Note, to complete the level, all the ghosts in all 6 rooms must be banished. Ja, men då så. To burst the bubble, press the B button rapidly. Okej, bra, då vet vi det. If there's one thing Beetlejuice hates more than a steam cleaning from the washing machine hose, it's trouble in a bubble. Kitchen, den, bedroom. Fat baby monster. Okej. Okay. You begin the game with 3 lives as shown on a bottle. If you obtain extra lives from a bonus room, they are automatically added to the count. Each life consists of 5 units of energy. Most unsuccessfully controlled ghostly enemies will only result in a loss of 1 block though, so more ghastly ghouls and more blah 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 blah. Lose all your lives and the game is over. Alright. Så hela manualen talar om för oss hur vi klarar av varje bana. Eller vad vi ska tänka på. Nice. Tack, Rospiggen. Det kommer nog vara game over här strax, när jag har dött 2 gånger redan. Nej, har du satt igång filmen, Grus? Nice. Wabadabadabababababab. Nej, men vad fan. Nej, videoljus. Kan man springa eller nej? Nej, men. Ska man hoppa så fort man landar? Är det som är... Varför? Varför finns det här ens? Eller vänta, är det så att olika trappsteg? Ja, det är olika trappsteg som gör att vi ramlar. Så där är nummer 2. Ja, precis. Ja, men då är jag med. Ja, precis. Skådrasten. Vi... Ey, vad är det här? Funny Faces Contest! Va? Gross rating? Va? Vad gör vi? Vad händer? Och det blinkar. Jag ska trycka på de där ikonerna. Vad händer? Jag måste kolla i manualen. Funny Face Contest. Kitchen, den, bedroom, bathroom, boiler room. Men den står inte med i manualen. Var det en bonusbana då eller? Det står inte med i manualen. Ingen aning vad det där var. Du sprängde din motståndare med det värsta ansiktet. Bedroom, sida 12. Ah, där ja! The only way to make this ghoul give up is to have a funny face scare off. When you enter the bedroom you will first see the funny face contest screen. Your aim is to select the scariest combination of features so as to make the most frightening face. To make Beetlejuice go through his scary face, press the A button. The gross rating shows how scary a face you have made. The higher the score, the higher your pointer of the grossometer. And the easier it is to defeat the ghoul. To raise the grossometer and make the fool of other ghosts, press the control button in the direction indicated by flashing. First goes to the top of the grossometer wins. Alright. This. Ja. Det är rare, det är innovativt. Lydia, my chickadee. Though them pesky spooks are flooding the floor. Well, John, the pipes to the bath and the Yo, Lydia. Couple of pipes here and number. What are they for? You must go through these or the pipe won't hold all the water. Hey, no problem, babe. I'll be a kinch. Ja, just det. Oh, nej. Vänta, vart är vi? Vart börjar det? Där uppe är vi.
Vänta, varför är jag så dålig för? Nej, vad ska jag göra? Men vänta. Vi tar upp den där. Det blir bra. Sådär va? Och sen så vill vi vända den. Okej, så då... Nej. Jag förstår inte. Hur får jag lov att flytta dem här? De måste genom de där pipesen antar jag. Och sen så... Var tar vi nästa? Där har vi... 20 sekunder, det här kommer aldrig gå. Det går aldrig. Ja, det blir enklare ju mer man spelar antar jag. Vi flyttar... Nej just det, fan vi ska gå förbi den där. Hjälp. Så jag hade bara en... Okej, okay, game over. Game over, man. Pipe Dreams? Är det du tänker på, Koltrasten? Nu får du rappa på så det inte går åt pipsvängen. Jag ska läsa manualen på det där också. Boiler room? Nej, bathroom. A slimy fiend has made a puzzle of the plumbing. Fix it fast or the fiend will flood the floor when it hits the faucet. When you enter the bathroom, Lydia will describe the problem. Once in the bathroom, you have 60 seconds to rearrange the pipe to safely drain the water. Length of the pipe don't move by swapping to swap. Hold down the A button, precis, and control. The route of the pipes to the bath must include the pipes marked 1 and 2. Det såg lite rörigt ut, ja. Pipe Dreams finns på Game Boy också. All right, då kör vi. Kan vi skjuta bubblorna som kom från... Nej, vi kan inte skjuta dem. Kom... Nej. Ah, okej, okay, men du skadade där också. Nej, men kåtrassen. Kommer de här rören blåsa nu när vi står... När vi slåss mot bossen här också? LJN skräckspel, jag känner Pixels. Det är Rare som har gjort det. Så det är LJN som är utgivare. Men det var en vanlig ordning. Så Rare har ju gjort väldigt många spel som LJN har släppt. Chips Challenge. Ja, Chips Challenge. Det har ju Guelmin kört på sin Evercade. Den ska släppas till typ Super Nintendo och Mega Drive snart. Han som har gjort Quest Arrest på Game Boy har typ köpt rättigheterna att få släppa det. På SNES och grejer. Ganska random. Men så är det. Så man verkar stå bättre här än... På bänken där, men... Får jag hoppa... Eller vänta! Kan jag inte stå på... Kan jag inte stå på dem? Nej. Det känns ju ganska svårt det här spelet hittills ändå. Tjena Lars! Här går det fint vet du. Hur går det själv? Var man tvungen att döda den här lilla saken också? Eller kunde man stå kvar där? Nej, man kunde stå kvar där bara. Ja, precis. Där tar man ju en garanterad skada om vi inte hoppar över han då. Och här var det tallrikarna vi skulle slåss mot. Det här är en tavla på Lydia också. Jag känner Patrik. Du.
Så det här är alltså ett minispelsspel än så länge. Det skulle vara väldigt spännande att se. Nej, det är inte det bästa David Wise har gjort. Men vi har hört sämre musik. Very interesting game so far, Mo. With like... We're doing a bunch of minigames. Kind of like a more interactive Casper. Or Hunchback. It's gonna be interesting to see how the game develops from here on. It's very easy to take hits on everything though. So here's the scary face contest. Yeah, we got a rating of 70. And here's just, we need to press the D-pad. Can we just... No, we're getting... Oh yeah, no way. No point in mashing, we're just doing this as fast as possible. So I actually lose some points there when I did the mashing. Frick. No, we died. God damn it. The timing here is kind of hard, though. Boo! Tjena, Rimfrosten! Baldur's Gate 2 och den har skrivit på basspelet, men det är lite för mäktigt, ja. Det är bara att fundera vidare. Vad det är sugen på. Alright, då ska vi se om vi kan göra det här bättre. Vi flyttar den dit. Vi flyttar den dit. Okej, så pusslet är olika varje gång också. Antar jag. Nej, det där blev ju fel. Den ska vi ha. Där, så. På tal om Evercade, säger Mingert, så blir det mera försenat. Den nya datum är 8 oktober. Så jag tror kanske det blir... Oh, kanske inte bra, men jag tror Evercade kommer släppas. Ja, men så kan det vara, Tommy, kanske. Tycker musiken påminner om Donkey? Ja, det är ju samma... Ja, jag hör Donkey Kong nu när du säger det. Det är ju samma gjort soundtracket. Mingert. Men det finns lite Donkey Kong-land. Okej, okay, så nästa rum har vi inte sett. No, come on. I don't understand why those are there. Hey, babes. These pipes are leaking real bad. We'll use the magic bag to catch the drips. Howdy doody, Lydia. These darned pipes are flashers. Watch out for the flashing drips, Spillius. They're possessed. No worries, pretty missy. The specter with the vector. I'll catch them. Oh, so... God damn it. So I'm not supposed to catch the blinking ones, oh my god. This game is freaking weird. No. God damn it. No, we're not gonna make it. I'm gonna read the manual to get some boiler room. A glob of blob has hidden in a boiler. No way to collect him. When you enter the boiler, Lydia will explain the hot water you're in. Press the start button. At any time. To catch the water in the bag, use the control pad to move the quality condition by the bottom left. Go to, get it all the way to the right and a blob will emerge. But take care, the flashing drops will be to the left. Once the blob appears, hit him with the magic.
But don't let him drop you with his drips. Alright. Oh, come on. No. Do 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 loop do loop. Okej. Okay. Inte bra att vi blir av med alla one-ups på första banan när manualen säger att det är 6 banor. Tjena Hellan! Välkommen. I've seen at least 2 spooks up here, Beetlejuice. Yeah. But this ghost knows his biz, miss. Jajamän, Hellan. So how are you going to get rid of them? Well, the white sheet needs a... Jag hinner inte läsa. Ja, det vet jag inte, Corvus. Eftersom jag har spelat 22 minuter och inte klar med den. Så det märker vi om några timmar. Okej. Tjenare Neffets. Tack så jättemycket, Neffets, för 43 månader, 43 startmus. How are you doing, Neffets? You're playing the ghost with the most. And it seems pretty hard so far. It's developed by Rare. So, this could be a pretty hard Game Boy game for sure. So the secret to get good at this game is to learn like every room. Tjena doktorn, välkommen. And how you're supposed to tackle every objective without losing HP and or life. I haven't seen any one-ups or health power-ups in the game so far, though. No. It was pretty safe to stand up here. Yeah. Ja, men det här verkar spännande, Golle. Det verkar väldigt innovativt. Det skriker Rare kvalitet. Ja, det är tur att jag gillar Rare-spel då. Burk. I remember the box from back, but I don't think I've seen the gameplay before. Yeah, it's the first time I've seen the gameplay as well. Ja, spelet verkar spännande. Det är väl det jag kan säga hittills. Eftersom att det verkar vara så här olika grejer som ska göras i hela tiden. Det verkar vara typ massa minispel och inte så mycket traditionell plattforming än så länge. Men som Minget sa också, man hör verkligen Donkey Kong Land-musiken. I och med att det med största sannolikhet är David Wise som har gjort musiken här också. Med tanke på att han var Rare in-house composer.
Får ta och läsa om bossarna sen också. Eller jag vet, vi kan läsa om bossarna direkt. Om det stod någonting. Ah, det är level 2. Okej, okay. Spooks from the hereafter are haunting the rafters. And getting rid of them requires some more than firing at them. Fireband is banished by firing your magic to force him into a candle. Man måste typ ha manualen för att spela det här. Känns det som. Så det finns en fiende som vi måste tvinga in i eld. To make him go up a floor, sap him into the chimney. Slammer is banished by firing your magic to force him into an open trunk. Firing at Slammer also makes him jump. To make Slammer go down a floor, sap him into the chimney. To open a trunk, fire at it and add... And hope it's empty, or you add Cruiser and Creeper to your troubles. Alright, så då ska vi... Spöket ska vi alltså tvinga in i ett ljus och den andra ska vi tvinga in i en öppen kista. Hi there, Binko Jobin. Färgpaletten blinkar för att det flashar skitsnabbt för mig. Så du, på grund av capture cardet så ser inte du det, Burk. Utan det är nästan lite epilepsivarning på hur snabbt det blinkar. Så därför så switchar hela färgpaletten för dig. Nej. Så det såg säkert ascoolt ut på en original Game Boy dessutom. Jag gillar att man ser den i spegeln där. Tyvärr är jag inte jättestort fan av de här fallande tallrikerna eller klockorna eller vad det är. Utan det känns som att man tar man inte rätt där. Hej Rickard, välkommen. Tack för raiden. Welcome Raiders. We're playing Beetlejuice on the Game Boy. Develop by Rare, published by LJN. And so far, it's a minigame mayhem. Ninja raid alert! Hype! Hi there, Rickard. What did you stream today? Yo, Alexa. Hi there, Duckfist. Welcome to the stream. Oh, GG on Final Fantasy V. Ja, det var länge sedan, Rickard. Välkommen, välkommen. Tack så jättemycket för raiden. Hi there, Sage of Gaming. Yeah, I'm Granan Hero. I play a bunch of Game Boy games. I love the Game Boy. So I've completed 343 Game Boy games so far. Doing a classic system challenge. But I've been playing a bunch of SNES games. I've beaten the chat's top 100 NES game list and stuff like that. Now we're doing Beetlejuice. We're gonna do a funny face here to scare a ghost. And there's Celsius with some bits as well. Thank you so much, Celsius. Tjena Tecket, välkommen. SPJ stämplar in välkommen. Slusk, tack så jättemycket. Tack så jättemycket för subben till Alexa. Welcome as a subscriber on the channel, Alexa. Thanks to Slusk. Thank you for the follow as well. Now you got all kinds of emotes. You got another Game Boy emote. You saw one of those happy smiley. Yeah, the Alexa hello emote. Now you got that pom pom
Gameboy emote at your arsenal as well, thanks to Sluskafan. Tjena SPJ, välkommen, välkommen. Tack så jättemycket, Slusk. So we're gonna make a spooky face here. Let's do the snake ears. And let's do the small eyes. Yeah, this is a spooky face if I ever saw one. And let's do the snake mouth as well. Yeah, we got a rating on 92 on that face. Now we need to win against this guy here to scare him away. Like the colors are constantly blinking, and that's why the capture card is acting up. The Game Boy squad is complete. So yeah, we won that spooky face contest. Now let's go fix them that bathroom of ours. So you beat Final Fantasy V today, Rickard? I haven't beaten Final Fantasy V yet. 4 is one of my favorites, but for some reason I haven't completed the 5th one yet. Let me see now. So we need to put that one there. We need to go through the numbered pipes for some reason. Thankfully, this is easier. Enough. So there's another mini game down, and now we're going to the dripping one. Hey babes, these pipes are leaking. So now we need to collect the non-blink. I don't know if the capture card actually. Yeah, it gets the blinking ones. So we need to collect the non-blinking ones to spawn the boss here. I know this thanks to the manual. Yeah, it's a bunch of mini games. It's quite a strange game so far. I do like it though. Huh. And with Rare as a developer, it's always interesting to see. Like Mingich said in chat earlier, you can almost hear like the Donkey Kong Land beats in the music. If I would have played this in a music quiz and said it was Donkey Kong Land, everyone would have believed me. So there are no passwords, there are no continues, there are 3 lives with 5 hits in each life. And yeah, it seems pretty hard so far. It seems to work, oddly enough. Yeah, I like it so far. Svetsmask. So this is the first stage beaten, those 6 minigames. So I've only reached stage 2 once. And what we know here is that we need to... Yeah, if we're unlucky, a chest can contain one of these enemies, so we need to kill those off. And now we need to get this strange little guy here in the chest. That's the only way to stop him, because the manual said so. In! Get in there! Yeah! There's another one up there, though. Thought for sure this was gonna be a generic... Yeah! I'm super surprised, Rickard. So that ghost, the manual said to kill him in a light. Like a we need to flame his... Yeah, there's a light. Does the map wrap around? No? Oh, this is... This sounds like Battletoads music now. Don't you think so? If I got it as a kid, I would be disappointed.
Well, I'd say this game makes more sense. This game makes more sense than Krusty. Då var min femte PS5 köpt. Va? Ja, det är snällt att du säljer vidare om till kompisar. Hur kommer det sig att du säljer den hela tiden, Hellan? Det låter omständigt. Ja, yeah, Dr. Franken is a strange game. Super strange game. Huh? Oh, so he's walking the... No. He's walking the ladders. Are we supposed to shoot him... there? Men då förstår jag redan, Ja, yeah, come on. Get into the... No, god damn it. Du blir inte utvald. Ah, typiskt. Du får snacka med Hellan. Han verkar ha tur när det kommer till att skaffa PS5-er. Ja, yeah, I can choose svenska. Men varför åkte han till vänster? Okej, kan vi skjuta ut han? Nej, jag fattar inte riktigt. Han åkte till vänster där, var det för att vi stod här nere? Nej. Nej. Inte så jättesjukt egentligen, Rickard, med komponentbrist och grejer och sådär. Jag tror exempelvis företag som säljer dyrare grejer än PS5 har möjlighet att betala mer för komponenterna. Då blir det ju tyvärr låg prio. PS4 var lite halvbökig att få tag på första månaden var det väl. Men det var ju med Wii också. Sen har vi ju hela scalper-kulturen som förstör för alla tyvärr. Undrar hur många... Lakanen som en spökdräkt kostar. Hade scalperskulturen inte funnits då hade ju alla haft sina PS5-er för länge sedan. Där vet du. Nu eldar vi upp han. Är vi klara då? Ja, det är vi. De säljer ju mer nu än med PS4 under samma tid, jo. Ah, det är Billius, vet du. Tjena, Master of Wine. Jag har ju dödat spöket. Den där kan jag inte interagera med. Ja, ah, PS4 Pro är jätte dyra. Jag har noterat detta också. No. Där har vi ett spöke till. Men då ska vi... Okej, ska vi knuffa han? Ja, jag vet att det är sånt där. Jag har aldrig behövt göra det, Hellan, för att när jag klarar av ett spel så tar jag bort spelet. Men jag vet att folk oftast tycker att det alltid är för lite utrymme på sina konsoler. Men jag vet inte om det är någonting som är för de som spelar mycket multiplayer-spel.
För jag har oftast bara ett spel installerat åt gången. Och så fort jag är klar med det så tar jag bort det. Han ska ju ner där. Kom hit. Om man spelar multiplayer spel som inte går att klara. Ja, exakt. Kan det vara så att vi måste skjuta upp alla? Nej, men vad fan, här är en till spöke, va? Det här förstår jag inte. Ja, okej, det finns ett... Och där har vi en till sån där, ja. Du är en kör någon bana och sen byter spel. Vad är för mitt 3-spel? Det är ett problem som jag helt enkelt inte stöter på bara. Kommer han kunna gå i den här? Nej. Va? Jag vill ju att du ska klättra upp där. Kan man? Nej. Yeah, that's right. Oh yeah, that. Get in the chest. Come on, go away. And here's the food from Snake Rattle and Roll. God damn it. So I wonder if another of those Scary Lolo spawned. Lala and Oscar had a baby. Cause there's a... No, there he is. Oh, this stage is gonna take forever, right? So now we need to get him down that ladder there. I like his face. All right, and how? Yeah, go down there. Yeah. Hej men grus, sovdags. Jajamensan, inga konstigheter grus. Tack för veckan och ha en grym fredag. Och helg såklart också. Ja, eller hur, Slusk? Jag såg Google Eyes framför mig också. Men då ska vi se här. Då stod det ett spöke där och vi har ett ljus där. Hur sjutton får vi han dit då? Så det här är ju lite av ett typ pussel-ish-spel just nu. Så när vi skjuter han så kommer han ju vakna till. Nej, är det en till där uppe? Vad är det sant? Är det mera skattkister här alltså? Tycker vi inte har sett mera skattkister. Huh? Jo, det är en skattkista där också. Varför? Åh, gud. Okej, då vill vi att han ska... Okej. Vi vill ju att han ska... Ta tag i den stegen där. Tjena pappa Demos, välkommen. För jag vill inte att han ska gå ner för den där stegen. Han kommer ju klättra upp för den där och då knallar vi under han och så skjuter vi han direkt där. Nej, det var för tidigt, fan. Inte lika tidigt. Så lite senare. Nej, okej.
Så halvvägs in. Nej, nu drog han. Åh. Jag försöker, det kanske är enklare att få han till skattkistan där. Var tog han vägen nu? Nej, nu ramlar han ju ner. Fan, var tog han vägen? Jag kommer inte att skada av honom om jag springer in honom av misstag också. Säg inte att han sprang ända ner hit. Där är han inte. Men det stod någonting om att typ... Jag tror att om han går ner för det här hålet så kommer han spåna på toppen. Herregud. Vi ska tacka Rare för att de inte la en timer på den här banan. Då hade... Jesus. Jag har inte riktigt förstått timingen här. Så nu kollar vi. Förmodligen så... Nej, fuck. Nej, nu kommer han... Oh, tack. Undrar om han vill ramla ner där eller inte. Jag tror inte han vill det. Så han kan gå där uppe. Nej, han vill inte ramla ner där. Men då kommer han ju lubba ner i hålet här igen. Nej, det gör han inte alls. Han ska hoppa förbi den där. Ja, i och för sig, han går hela tiden uppåt så här. Ja. Men det här blev rätt, va? Ja. Gött. Då har vi spöket kvar. Då var det ganska lätt att ta den här ändå. Det var lättare än jag trodde. Det var bara att få han längst ner och så gick han upp för stegen av sig själv, mer eller mindre. Spöke där och sen har vi då ett ljus under han. Så jag vill att han inte går ner för den... Okej. Okay. Precis, han ska in i hörnet där. Det borde vara... Jag har inte sett några mer ljus på banan här nu. Så ställer vi oss här så tror jag vi kan skjuta han ur sin cykel. Det här, vet du, har du statser du kan läsa till... Ja, tills imorgon eller någonting. Otroligt mycket stats av Jonsson. Precis, kom hit. In i ljuset. Ah, där får vi jingen, då är banan klar. Okej. Okay. Så den här banan ska inte vara problem egentligen i fortsättningen. Egentligen. Ah, så är det säkert en stege på toppen. För det var det på förra banan. Precis som Hyper Load Runner. Ah, där. Jag tror det var stängt där förut. Nej, jag vill hoppa på molnen. Jag visste att jag skulle hoppa på molnen. Hey, Bilius. The spooks have moved all the statues in the graveyard. Ah, but luckily, all the statues are numbered. And so are their pedestals. So all you gotta do is move each statue to its pedestal. Well, bless you, cotton socks. You got it, babe. Vi läser i manualen direkt. Ska ta och länka manualen ifall det är någon som vill kika i den nu. Där har vi manualen. Och på värld 3 står det: Some lost souls have escaped the house and are having the time of their afterlives stealing statues from their pedestals in the graveyard. Lydia's depending on you, Bilius, on you, Bilius, to put an end of this bone yard bedlam. Return the statues to the pedestals scattered around the graveyard. And the surrounding ledges. Each statue fits only with the pedestal with the same number. Push the statues to move them. They will also float up vines and fall off edges. Once the statue is back on pedestal, the next statue will to be returned. Okej, så man ska ta ettan först och sen tvåan och grejer sådär. Och sen händer det massa mer grejer här. Fat baby monster, graveyard bonus room. Men det tar vi när vi kommer till dem. Det är en Firebrand-staty där, ja. Den här banan ser ju nästan ut att påminna om, vad heter det, NES-spelet.
Så där har vi pedestal 2. Då antar jag att ettan är närmare. Där har vi ettan. Åh jävlar, den var lätt. Vad händer om den där fienden... Ingenting. Snygg han var då. Jag gillar spelet Monster Wine. Det är väldigt annorlunda med tanke på att det typ består av massa minispel, känns det som. Men som sagt, otroligt annorlunda just nu. På ett positivt sätt. Det verkar väldigt svårt. För vi har inga continues eller password eller någonting. Tjena Tippex, välkommen. Men som sagt, positivt överraskad. Manualen verkar göra mycket, mycket nytta för oss. Eftersom att det står rakt upp och ner vad vi ska göra. Och musiken är asnice. Jag är riktigt nöjd med musiken. Så då är frågan hur vi ska... Sådär. Okej. Okay. Det är lika bra att vi går och kollar vart nummer 3 ska vara. Här uppe kanske? Nej. Du. Det där spöket kan vi lika gärna besegra direkt. Slipper vi han. Åtta! Okej. Okay. Lugn. Okej. Okay. Rickard, är det någon du känner igen det här? Nej, det är olika hela tiden, Tippex. Första banan bestod av massa bossfighter och vi skulle göra läskiga ansikten och grejer. Så det är olika hela tiden. Det är ju Rare som har gjort det. Så det är lite så här, precis som Battletoads så består det av olika spelmoment hela tiden. Men det känns ju nästan som att den där statyn ska dit ner. Även om det står 3 på den. Vi provar. Jag har ingen bättre idé för stunden. Tre. Jag tycker det ser ut som en 8, men... Okej, den fick inte vara där. Kan vi göra någonting med den här, eller? Nej. Jag frågar Rickard, är det här någon du känner igen som ligger här i... Jag vet inte. Jag tyckte mest att han var ståtlig, så... Men då måste ju trean vara här uppe någonstans. What? Nej! Va? Vadå? Nu fattar jag inte. Vi ska nog inte vara här nu. Det känns som den här Giant Baby ska vara där. Va? Det var en pil med den gröna bebisen. Ja, vi ska... Ja, men kolla här i nummer 3. Vi ska ta den här statyn hit, alltså. All right. Ja, vi har bränt lite spöken. Vi har... Hittat Lollos. Åh nej, man instant dör på den där. Förmodligen ska man knuffa statyn på bebisen och så kommer bebisen gå iväg med den. Hade jag fortsatt att läsa manualen här så kanske
To travel along the road without being eaten by Venus, you will have to use the branches that stick. However, to take a statue, first drop in front of the fat baby monster and we push it to the other end. Ah, okay. After replacing two particular statues, you will get a chance to win bonus life playing the ghoul card. Men det är coolt. Det är coolt spel, K-trassen. Det verkar väldigt svårt, som sagt. Det är väl det enda jag kan säga om det. Vi missade ett one-up på förra banan. Den kommer ju vara nice att ha i fortsättningen. Jag skulle kunna tro att liksom flowet i det här spelet kommer vara att när vi väl klarar av den tredje banan så kommer vi bli game over på den fjärde banan. För jag inte riktigt kommer fatta vad vi ska göra. Och sen kommer jag, när vi äntligen klarar av den fjärde banan så kommer jag bli game over på den femte banan för vi inte vet vad vi ska göra där. And so on. Ja, just det. Det påminner jättemycket om någon kontrasten. Så hade jag fått gjort någonting med det här spelet så hade jag gärna sett ett password-system. Det är väl den enda feedbacken jag har just nu. Password eller möjligheten att kanske vinna continuous eller någonting. Nej, inte koltrasten. Med den strategin så ser vi sluttexterna strax innan ni... Nej, vi har inte sett halva spelet än. Ja, i och för sig, ja. Jag tror inte vi kommer klara av det här idag. Jag tror att det här är alldeles för svårt att lära sig alla spelmoment och få den perfekta omgången. Av det vi har sett av spelet hittills idag. Samtidigt som statybanan kommer förmodligen gå ganska snabbt när vi vet... Hur vi ska göra den. Och den där slemmonstret tar vi inte så mycket skada på nu. Ja, kolla, det är en stor hand som håller den där saken. Nu ser jag. Jag glömmer alltid bort vilket håll jag kommer från här. Jo, just det här. Och nu ska vi se här. Här hoppar jag alltid... Nej, den fjärde steget kan vi inte gå på. Jag tar alltid skada på han. Men en speedrun på det här spelet är säkert på en halvtimme eller någonting. Hopp. Ja, jag har inte fått någon hälso power-up än så länge. Utan jag har mellan banorna har jag haft samma skada. Som sagt, vi såg ett one-up. Fan. Vi såg ett one-up efter andra banan som jag var klantig att missa. Ja, spegeln var nice. Den såg jag också. Men liksom, börjar vi känna att jag måste konserva jättemycket HP så är det ju bara att skriva ner mönstret på de här tidiga bossfighterna och sådär. Så här kommer lite bullshit-moment. Det är jättesvårt att liksom undvika att inte ta skada av de här fallande speglarna och det är typ RNG hur de faller. Så det enda jag kan tänka mig är att hoppa snabbt ute på kanten sådär. Ormansiktet gav ju jättemycket. Jag stoppar med A där för att göra så fult ansikte som möjligt. Och då börjar min bar på högersidan mycket högre upp än hans. Och på så sätt är det lättare att skrämma han.
Så jag får ju 92 av skrämsel där, så den där vinner vi ganska lätt. Tyvärr så flashar skärmen hela tiden. Snabbt, snabbt. Det är någon grafisk detalj de har. Så därför ser det ut som att bakgrunden byter färg för er hela tiden. Det är jätteflummigt. Men vad fan. Hej Lydia. Ska vi se sådär. Vi tar med den dit. Vi tar den. Nej, fan, vi måste genom ettan också. Åh nej. Klant. Röv. Där. Nu ser jag inte riktigt vad jag ska göra. Sådär. Nej, vi måste rakt upp där. Och sen måste vi rakt upp igen. Och sen måste vi dit. Och sen måste vi ner en sån där. Sen går de så där. Och så går de så där. Och så går den så där. Så där va? Oh, nice. Pam, pam, pam. Det är någon fiende här någonstans nu som kommer döda mig. Hej babes. Fångar bara de solida dropparna, inga av de blinkande. Nej, fan. Och han släpper alltid de här dropparna så att det finns ett mönster att gå under. Så där var jag för dålig. Vilket minispel har vi inte gjort än? Nej, vi har gjort alla va? Ja, det har vi. Så nu är bana två. Nu ska vi besegra Lollos kusin och spöket. Så det man tar mest skada på här, det är när man ska besegra de här flygande Snake Rat and Roll. Oh nej. Så han måste vi stänga in i de här kisterna. Ja just det, vi måste gå runt för att ta det. Och självklart skadar ju spöket oss om vi är nära och sådär så. Sådär, ner med dig där. Över där. Det var för tidigt va? Nej. Så nu tror jag att han kommer vända och gå till den där kistan. Ja, vi kanske måste skjuta han. Ah, nej. Ja, skitsamma. Vi öppnar den kistan så kommer han dö i den. Ah. Och vart hade vi det första ljuset nu? Eller ska vi fokusera på att få bort den här snubben? Nej. Just det, första ljuset var här. Ja, precis. Så spöket skulle vi skjuta till vänster. Kakmonster Junior. Ja, eller Lollos kusin. Kan det vara också.
personal game playing system from Nintendo. Åh nej, vi måste förstöra det. Välkommen till streamen. Tack för att du följer. Så nu vill jag ju egentligen, ja. Hans googly eyes är guld, ja. Ja, just det. Jag vill ju att han... Ja. Yeah, enough God of War for today, Mule. Oh, we can... Alright, so we cannot make him turn around. Ah, I see. So that was strange. But I understand. Alright. So now I guess I can shoot the ghost. Yeah. Another one bites the dust. This level should be fairly free. Let me see now. This dude, yeah? Oh yeah, we didn't make the first chest there. So if we make him... Yeah, perfect. Nice, that's how you do that. And I think there was a chest here, yeah. Oh, I think the enemies are random, actually. There's a dude there. So if we're... Yeah, go there. Nice. And there's a candle up there. There should be like two more candles. I can only see one at the moment. So we need that ghost to go up. He would go down there, yeah. I don't remember how we got... Oh yeah, maybe we did like... Yeah, we did something like this, I guess. We shot him. Yeah, we shot him, so he flew past the ladder, of course. The manual explains it very well. Oh no, damn it. So, yeah, I got this information from the manual. That we need to burn the ghosts and whatnot. Yeah, he died there. I was aiming to get him to that candle there, but he actually died at another candle. I think there could be one more candle than we actually need here. So make him fly past that one. Yeah, there's one more ghost for us. Yeah, so the next stage we are supposed to push... What do you call them? Gargoyles around, like sculptures of them. And... yeah, the manual told me to just push them in the right order. Alright, so we need a ghost to get up here. AKA Firebrands, yeah. No! I don't remember how we did this. Yeah. That's how we do it. And now, there's actually a one up here. Oh, look at this. That's one up in the bag. That's another one. Oh, that's pretty cool. Two one-ups. Ooh la la! That's very nice. Alright, so now we need to push the statues around.
There are some enemies that we can defeat pretty quick. So there's a funky... Look at this walk cycle here on this skeleton. Isn't that the happiest skeleton you've ever seen? Yeah, maybe the first one got... We should actually explore the first level. Just like you said, Coltrasten. And the music here is... amazing. The manual said... Or like, let me read the manual. Seeing how you asked about it and stuff like that, Coltrasten. The manual here tells us... blah, blah, blah. Push the statues to move them. They will also float up vines and fall off edges. Move the next... take them in number order. And here's a new section of stage 3. The fat baby monster. To travel along the roadway without getting eaten by the venomous beetle used traps, you will have to use the branches that stick out from the faces of the ledge. However, to take a statue with you, first drop it in front of the fat baby monster and he will push it to the other end of the graveyard area. So here's a part of the manual I haven't read. After replacing two particular statues, you will be given a chance to win bonus lives by playing ghoul cards. Ghoul cards consist of 24 cards made up of 12 pairs. To win the game and earn extra life, you have to find the matching pairs and turning over in sequence. I mean, this isn't a vanlig, some Super Mario Bros. 3 or whatnot. Blah blah blah. Once you have replaced all the statues, exit headstone will materialize. Find it and press up. So I don't remember where the second was, but it should be just around. Yeah, no, there's the eighth one. I think the second one was... Yeah, here's the fat baby monster. The manual calls him that, so I'm gonna call him that. Yeah, I'm excited for the kart minigame. Yeah, again, I'm really liking this game so far. This is another one of those... probably kind of boring to see a playthrough of. But amazing to play. Plenty of game feels that one up. Alright, so we need to place this statue in front of the baby. Alright. Take it home, big boy. Excuse me. Yeah, there we go. Excellent. Thank you so much. What a kind little baby. And the beetle-used Venus traps will kill us in one hit. It's like Mega Man spikes. I learned it the hard way. Yeah, he's friendly at least. So there's our statue. Should be enemies around here. There's the number 3, top left corner. Oh, if we push it that way, he's gonna grab it and go away the other way. So we actually need to do it this way. No! God damn it. So number 4. Oh, here's the happy skull enemy. Oh yeah. It's the family man. I love this game. I know that Mule had a part of the game he wasn't too pleased with. But so far, this game is amazing.
So we can jump back there, alright? Yeah, I read something about... No, we haven't seen that part. Mo said something about... In his notes, it was something about some platforming. That was horrible. So... Let us enjoy the game until that part of the game. Family man. My favorite Twitch global. Yeah, there we go, number 4. Ah, the log is a cool one as well. So I don't know if there's gonna be like... There's the 6th, the 7th... The family man, enemy... The 5th should be up here. No? Huh. Yeah! Just what I was thinking as well, Kultrasten. Ryu-chan! So where's the 5th? Was it at the bottom? Where we started the stage? Thank God there's no fall damage here. Where's the 5th one? 6, 7... I don't think the 5th one was at the first area. And if you... Oh, look at the moon. Yeah, here's the 5th. I'm amazed about... I'm truly amazed about this game so far. If it wasn't for the upcoming horrible part of the game, I'd say this is another 10 out of 10 game so far. Well, I guess I'll eat those words soon enough. Ah, verkligen, verkligen. I got my hunch there are spooks hiding under them cards, yeah. But these spooks are in pairs, Billius. 12 of them, to be exact. Ah, but they can't fool this card-wise ghoul. Alright. Droppe gargoyle. Droppe gargoyle. Fransk cowboy. Och så var det de där två. Och så är det där. Då hade vi cowboy där. Och så hade vi Lydia och bebisen. Gargoyle var där. Spöket har vi inte sett. Den har vi inte sett. Och bebisen var där. Lydia var där. Beetlejuice har vi inte sett. Var han där? Nej, inte där. Det vet jag att han inte var. Där var han, ja. Droppen var ju där. Han var där. Han var där. Han var där. Den var där. Spöket... Nej, fan. Så där, vet du. Easy peasy. One up, yo! Nej, nu har ju bebisen statyn framför sig. Kommer han gå... Nej, bebisen är inte här nu. Ah, nice, man kunde göra sådär. Det där är tack vare mitt Super Mario Bros. 3-spelande, vet du, Rickard. Har man lärt sig hålla koll på den där.
Åh nej. Undrar om det är meningen att vi... Nej, det var det inte. Ja, alltså hans här, den flimrar hela tiden. Alltså, det skapar ju en sak, en mellanfärg. Den är ju varken grön eller orange, utan den har ju fått en tredje färg. Så om vi gör om det här till svartvitt så kanske det ser... Då blinkar hela han. Ja, alltså han flimrar hela tiden. Så jag tror ju att det här egentligen bör... Vänta. I got me a hunch that there are spooks... Ah, okej, okay, en till sån här. Han smiley, ja. Så jag tror att det här spelet ska spelas på en original DMG för att se häftigast ut. Ska vi se. Peruk, gargoyle, orm. Då har vi gargoyle, orm. Gargoyle, orm, smiley, babys. Och så var det monster, fransos. Gargoyle, ghoul, smiley, babys. Gargoyle, ghoul, smiley, babys. Gargoyle, ghoul, smiley. Nej, nu har jag fel på det. Var han där? Ja. Ska vi se. Ormen. Monstret var där, va? Ormen var där. Cowboyen tror jag inte jag har sett. Cowboy Beetlejuice. Fransosen var typ där. Gargoyle. Ska vi se, spöke, droppen. Ja, där var cowboyen. Spöket var typ där. Droppen. Ja, det var gargoyle där, va. Så man får göra hur mycket fel som helst här. Tror jag. Så länge man gör det inom tid. Och det är ett one-up, så det är ju fantastiskt. Så 4 one-ups. Gurgle. Ja, yeah, there's... So there's 2 one-ups at the second stage, and there's 2 one-ups at this stage. So there might be... There might be one-ups I've missed at the first stage, Mo. Well, so far, he jumps 10 times better than RoboCop. Beetlejuice is an absolute all-star. Yeah. We'll try and see, Cole Trusten. I've died once so far and I'm down to 1 HP now. Oh wow! It's really dark in here, Beetlejuice. Yeah. I got glow-in-the-dark eyes. What can you see, Beetlejuice? I spy with my little eye. Something beginning with minecart. Jump in and take off. You ghost with the most? Haha, RoboCop did his best. Yeah, I'm gonna continue and see what the manual says. Level 4, Beyond the Grave. To reach the Netherworld and save Lydia, you need to find a magic portal buried deep within the mines. The mine has 3 levels to travel through. The minecart stages are the fast rollercoaster types, requiring rapid reaction to leap over obstacles, duck under roofs, fly over gaps, and avoid deadly cloud chasms. The platform stage demands precision jumping, dead-on Beetlejuicing, and split-second timing. There's bubbles to ride on, rolling rocks to run from, disappearing platforms to gauge, and ghouls to outghost. Beetlejuice bonus bonanza. Once you're through the magic portal, you can rack up some extra lives by playing Beetlejuice bonus bonanza. Your object is to rearrange the pieces of Beetlejuice's face into the complete pictures as quickly as possible. The faster you are, the more lives you gain. Beetlejuice's face is rearranged by swapping pieces.
agent pieces. To swap a piece, move the cursors, hold down the A button, blah blah blah. Alright, so I guess this might be the one that Mule do not like. So let me see, we can duck. What? No. No. How do I... Oh, God damn it. What? How do I jump? Hold down the A button at the same time, press the control button. You can tell you. It doesn't say how to. Hey, here we go. Oh, so I press up and then I. Alright. So let's see. No! Oh, goddammit. Jump? No! Yeah, this is trial and error then. I got it. So sadly, it's... Yeah, I see. We're gonna lose all our lives here in a matter of minutes. Getting all this way. And then we need to replay the other levels. I see what you did here, game. Yeah, there's a lot of trial and error here. No! Oh my god. This is like... We're doing the same thing as yesterday with Robocop. We are racking up a bunch of lives just to lose them in a matter of seconds. Oh, sorry, minutes. And then it's back to the beginning of the game. So we're gonna get pretty good at this game. No! Oh, I gotta jump at the very last second. Build use. Yeah. We just gotta get good. Speedrunning time. Yeah, like, yeah, it is what it is, I guess. Is the minecart the easy or the hard part of the level? Does it get better when we're out? When we're at the second part? I like the game though. That part is bullshit, of course. Oh, you! Sounds amazing. It's still better than Robocop, though. And I'm happy I got a complete in-box copy of this game. Can't complain about that one. Should have ducked there.
So that's the fourth stage. So we haven't seen the fifth or the sixth yet, of course. Are we supposed to jump to the fifth ledge there? Yeah, the fifth, alright, cool. Can I defeat this guy? No. Oh, you can just walk past him. Laundry room, Emily's domain. Yeah, she actually said it kinda looked like yesterday's laundry. A very accurate representation. I think the second stage is the most annoying so far, because it takes forever. But we've only beaten it two times so far. So I guess we'll get better at the... how to dispatch the monsters. Yeah, I'm just gonna do the fast jumping up there. My bad. No. 2 and 4. Tjena Handut, what up? Welcome to Beetlejuice. A pretty cool little game. That's actually quite hard. Let me see, we need some other eyes. We're gonna take those. No. 77? God damn it. We need to do this scary face fast here. Yeah, it's a Rare game. Developed by Rare. Published by LJN. So it's not so much of a platformer. It consists of different play mechanics, bunch of mini games and stuff like that. We haven't beaten the minecart level of the game yet though. So now we need to rearrange the pipes, of course. Because that's what you do in common platformers. Of course. No. God damn. There we go. We need to put that one there, that one there. We need a straight one up there. We need that one. That one. That one. And that one. It's a Rare game from Rare. Pun intended. And here's the boss of the first level. Need to collect the goo to spawn him. Don't collect the blinking goo, only collect the solid goo. Hope we're having a good way, by the way, Handlet. When you're concentrated with a game, it's easy to forget to ask questions back. Yeah, Beetlejuice need to fix those damn Italian pipes. Let me see if we find some one-ups here now. Maybe, if we walk past the ladder. I think there's gonna be an enemy. Yeah, there's an enemy here. So what happens if we walk past the exit? No. So no one-ups on the first stage. That's pretty sad. Yeah, I'm fine, thanks. I think we got a health refill in between levels. Maybe.
It's Friday tomorrow, Handet. Can't really complain about that. Yeah, alright, so the enemies are random. So these little buggers we need to force into the chests. No wonder. Hur många rum... Vi har kommit till bana 4 av 6. Va? Vad är det här? Vad är det här? Vad startar jag nu? Det här har jag inte sett ens. Vad gjorde jag för något? Level 2, det här är... Nu vet jag inte ens vad jag startar här. Wendy i Mario Boss. Ja, det ser nästan... Ja, jag ska nog hoppa på den som är... Ja, men för fan. Ja, jag förstår ju att jag ska hoppa på den. Ja, då flyttas den från... Ja, jag förstår. Men det är jättetaskigt. Aha. Okej, ja. Inte mycket att göra åt saken när det är första gången vi ser minispelet. Okej, men hur... Vad... Kan jag gå in i de här dörrarna alltså? Ja, ah, det var extremt bra gissning, Rickard. För kolla, här är en till sån dörr. Aha, well looky here, Lydia. We got us a spooky in the box. Yeah, but which box? He keeps jumping around. Ja, ah, det är bonusbana, Golle. Looks like it's a case of spot the spook in the box. You mean move the arrow on the box that spook was last on. Where did it be, my little pumpernickel? Okej. Asså. Ah! One up, yo! Okej. Men då har vi alltså... Intressant att vi missar de här första gången. Yeah, on Game Boy there are a lot of rare developed games released by LGN. Like, a lot. I guess it's the same with the NES. So just... yeah, there's like Spider-Man, WrestleMania... Yeah, there's a lot. I can't really think of more right now, but there's absolutely more than you think. And the interesting part about that, Handet, is that Rare was a UK studio, and this game here is a US exclusive. So LGN took it to the US, not releasing it in the UK where it were developed. Pretty interesting.
Ja, just det, Rickard. Det stämmer. Det stämmer nu när du säger det. Så den idén fick de från Beetlejuice, vet du, på Gameboy. Fuck. Ah, då får vi ju ännu mer extra. För här får man nästan räkna med att dö en gång. I get some Cobra Triangle vibes from this music. Anyone hearing what I'm hearing? Cobra Triangle and or Battletoads. And the part of this stage is Battletoads. Here's the Cobra Triangle part. No! You're supposed to walk up there. Yeah, good boy. And the first candle is up to the right or the left. No! Yeah, it's the same composer, so it's no Skrell. Ja, jag såg den tecknade serien på Children's Channel, minns jag. Faktiskt. Inte för jag minns någonting om den. It's no... Skräll! How do you explain that? High odds coincidence. It's not by happenstance. How do we get the ghost up there? Oh, no, we're gonna... Yeah. Now I remember. This ghost is supposed to go in that, yeah. Get over here. Yeah, kinda like that. Yeah. Nay. Where did it... Oh, come here. Yeah, I want him up. Yeah, like this. And then I want him... No. You're supposed to go... Oh, God damn. If I get on HP refill... No! Alright, I need to shoot him really late there. Kebab! Sensation.
Tjena Retron Comic Dude. Det är fint här, det är fredag imorgon. Vi spelar ett väldigt bra spel som är väldigt svårt. Just nu så försöker vi lotsa de här spökena till ljus så att de brinner upp. Så det kanske inte ser så exalterande just nu, men jag är väldigt kul med Beetlejuice. Och när David Wise har gjort soundtracket så hör man verkligen tydliga vibbar från... Kan man stå här utan att bli träffad av spöket? Ja. Då är det mycket enklare att skjuta han förbi den där. Och sen ska man skjuta han typ jätte... Nej, fuck. Ah, du har spelat där, Retro Comic Dude. Du kanske la upp det på Instagram. Nej, men alltså... Ska jag dubbelskjuta han där, eller är det det de vill? Nej. Snälla lilla spöke. Bra, sina. Jag kom till minecart-banan, där tyvärr dog jag ju. Det var ju nästan inte kul. Men det tog ju typ en hel omgång att bara lära sig spelkontrollen. Var tog det här spöket vägen nu då? Nu är han här nere och här, jag vet inte. Det är ändå logiskt hur de klättrar här. Det är bara att jag inte riktigt fattat hur jag ska skjuta in han i hörnet där. Det verkar finnas en hel del one-ups Retro Comic Dude, så det är ju bra i alla fall. Jag har inte hittat några one-ups på första banan. Så om du av någon anledning vet om one-ups på första banan så ta det tipset. Jag ska skjuta in honom där. Nej. Nej, var det 2 månader sedan du spelade så förstår jag absolut. Så där ja, tack. Då brinner han upp. Då har vi ett ljus där och så ska det vara ett spöke här uppe va? Eller? Nej. Va? Va? Ja, men okej, vänta, han ska vi få in på samma sätt. Eller? Kommer inte ihåg. Tjena, Siva Erik. Skjut förbi hans stegen, skjut han igen. Han kommer flyga upp där. Han kommer... Nej. Ja, bra. Nej. Could be some snake. Yeah, we need to listen more to the music. Let me see now. Very important one-ups here. Extremely important one-ups. Hey, Beetlejuice. All right, so we got just a few enemies here. And the music here is totally amazing. With these vibing skeletons. This is one of my new favorite Game Boy tracks. Mm-mm.
Finn, Chris med... Åh, det där. Det låter som en riktig Emily-kombo det där. Beprövad. Och... Väläten. Like I'm just getting happy when I hear this tune here. Yeah, you can't have enough garlic. Garlic is good. Okej då. Eller hur? Kontrasten. Nu ska vi se här. Fyran minns jag inte vart den var. Men femman var ju uppe i The Graveyard. Okej, fyran är där. Det är ganska logiskt att man ska knuffa de här statyerna. Man behöver bara lägga det lite mindre. Hi there, Edla. Welcome. Yeah, that smile is amazing, to say the least. Så den här filmen blir ju... Ja, precis. Emily frågade innan streamen om jag hade sett den här filmen. Så man blir sugen på att kolla om den. All right, the fifth one we're bringing to the left. To the first minigame. Kolla på den högst ett år sedan. Den höll inte idag. Just look at the moon up here. Det är parallax här verkar. Frisyr, Beetlejuice, Edla, Monster. Droppe, frisyr, Beetlejuice, Edla, Monster. Smile, Gargoyle. Var droppen där? Nej, droppen var där. Åh, det här var svårt. Monster var typ... Nej. Monster, fransman, gargoyle, ormen, Beetlejuice, cowboy, smile, spöke, bebisen var typ där uppe, orm var där va, den var där. Spöket tror jag var där. Nej, det var spöket där. Fransosen var där. Nej. Gargoyle. Ja, det är ganska gott om tid där. Jag behöver inte stressa lika mycket som jag gör på den här, tror jag. Nej, det är skönt att man kan göra fel. Emily är stolt. Scarlet-bugs juice, ska det vara något? Ah, belysning. Välkommen. Lyssna på den här låten, belysning. Den här. När den sätter igång strax. Den är lite mellanparti nu. Men nu kommer den igång när som helst. Nu. Alltså, det här är bland det bästa jag hört på länge. Gameboy-högtalarna. Friggin' Skeeters! Dipperdoo! Det är lika bra att förbereda, tror jag.
Tjej, smile, monster, gargoyle. Tjej, smile, monster, gargoyle, spöke, orm. Tjej, smile, monster, gargoyle, spöke, orm, Beetlejuice. Cowboy, droppe, oj, bebis. Fransos. Där har vi där. Jag glömde bort. Bebisen var inte där. Var hon där? Ja. Okej, nu har jag helt glömt bort vad. Cowboy. Okej, det var bebisen. Gargoyle. Alltså, jag glömmer bort vad de är nu. Ormen var där uppe någonstans. Fransosen är där. Spöket var typ inte där. Cowboyen var där. Droppen. Fransosen. Nu ska vi se här. Orm, sådär, det här kommer jag inte hinna. Droppen var... Det var droppen. Nej! Fan, en ruta ifrån. God damn it. Nej, men spelet är nice belysning. Banorna är ganska långsamma. Det är ganska mycket att göra på dem. Och tyvärr då så har vi kommit till en bana som innefattar en massa plattformsmoment. Ungefär som gårdagens stream. Som jag inte kommer förbi. Så det är varierande. Det är bra. Det är svårt. Det är inget password, inget continuous. Ganska mycket extra liv. Så det verkar väldigt lovande. Men vi är tyvärr fast på plattformsmoment i det här spelet som inte har så mycket plattforming i sig. Exakt som Robocop. Så nu kommer vi till, det här är skitknäcksbanan alltså. Så där måste vi ducka. Och så måste vi hoppa med minecarten. Och så måste vi ducka, hoppa med minecart. Och sen måste vi hoppa med Beetlejuice. Och så måste vi hoppa med Beetlejuice. Och här måste vi hoppa sent. Och här, det här är PB. Sent. Ja, det här är Donkey Kong Country bara. Du. Ja, men det håller jag med om. Smasher. Han ser skitrolig ut när han slår i väggen och vänder. Det ser ut som en annan karaktär. Där, jag vet inte riktigt vem han ser ut som. Kommer det ur dusch? Oh, jag ska ta en dusch efter streamen sen. Alltså, det blir bra. Det lät inte dumt alls. Så när första hjulet har passerat. Åh, oh, nej. Okej. Nej! Vad är det som låter? Okej, okay, ja, det var du som lät. Jag trodde... Åh, nej. What is this? Nej! Nej! Snälla, säg... Ah, just det, man börjar där man dör, ja. Ah, men du är på riktigt. Oh my god, nej! This is... horrible. Hårda bollar. Nej, men kolla här då. Ser så studsbollar ut om och Jerry. Men vad är det här nu då? Hemlis i tak. Jag försökte hoppa upp där. Nej. Där. Ja, det här alltså. Okej.
Ja, det är skönt Retro Comic Dude. Så vi ska hoppa dit, hoppa dit, hoppa dit, hoppa ner, hoppa upp och så hoppa bort. Så det är upp, upp, ner, upp, upp, bort. Upp, upp, ner, upp, bort. Upp, upp, ner, upp, bort. Ner. Ah, fuck. Du. Ja, eller hur, Rickard? Piu. Upp, upp, ner. Tjena, Goelmin. Och upp, upp, ner. Åh, oh, shit, det där är svårt alltså. Back to the beginning. Yeah, this is gonna take a while, Mule, to get that pattern down. Let's just play better. Minecart level was shorter than... Nej, nej, men det finns jättemånga extra liv, Goelmin. Så det spelar ingen roll. Det är ett väldigt bra spel, Goelmin. Du lyckas alltid komma in som igår i Robocop när det var som värst. Och så kom du in i Beetlejuice idag när vi liksom inte har klarat av just den där delen av spelet. Utvecklad av Rare. Musik av David Wise. Väldigt bra musik i spelet. Speciellt på bana 3. Där har jag hittat en ny favorit på Gameboy-musik. Så det är massa minispel här och bossfighter och grejer. Och... Så det är lite sådana här bullshit-grejer där man typ måste bli träffad. Känns det som. Men vilket spel är perfekt? Då ska vi se, vi ska ner, vi ska hoppa till det femte steget. Så vi kan hoppa över han. Ah, spargrisen. Skitsamma. Jag tror faktiskt vi får fullt HP mellan banorna. Jag sa tidigare att jag tror att man inte får det, men jag tror att man får det. Och fram till och med den fjärde banan så kan vi potentiellt få 6 extra liv. Jag tror vi har plockat 4 som mest någon gång. Plats 1 på topp 100. Ja, du har inte kommit så långt än, va? I din YouTube-serie, Goelmin. Vilken plats är du på? Nej! Nice. Jag har lärt mig någon moon... Kolla, jag kan typ moonwalk-skjuta här. Röra mig. Ja. Ah, det var ray tracing där. Orm. Vilket öga har vi inte provat? Den där kommer inte bli bra. Orm, 75. Här är äcklig ansiktetävlingen. Tryck på D-paddan där så fort den lyser upp. Ju äckligare ansikte vi gör desto högre upp börjar vi på skrämselmätaren på högersidan.
Jaha, vi kan gå jättelångt ut på trapporna. Vi ska inte behöva ta någon skada på dem. Och så kommer bossfighten i bana 1. Nej, det var inte alls. Nu var jag lite, lite för långt fram här. Först ska vi spela Pipe Dreams. Den vill jag ha. Nej, jag håller med Whisper. Lurigt att hålla koll på den mastodontlistan. Ja, vi slipper. Ja, det där var så nice. Här ska vi fånga alla droppar som inte blinkar. För att fylla upp mätaren för att möta bossen. Nej, nej, nej. Åh, gud vad taskigt. Det är en fiende kvar på banan, så vi kan ta... Vi kan dö. Gött. Det där är de värsta fienderna på hela banan. Nu ska vi se, hur många träffar är det? 2, 3. Det är 4, va? Ja, det är 4. Då tog vi en träff där också, men det är skitsamma. Och så kör vi Super Mario Bros. 3 bossfighten. De kan ju alltså komma upp. Den är rätt svår den här alltså. Vi har väldigt lite tid på oss. Nu är det bara ett bonusspel för att one up så. Ja, den är Mario World också. Ja. Det är lite tid där, men det kan ju ge oss ett one-up, så det är lika bra att köra. Ja, just det! Om jag inte öppnar upp alla de här väggarna så blir det kanske enklare att kontrollera spökena. Ja, just det. Här ska jag bara gissa vart han är. Nej, jag måste besegra fienderna för att slänga tillbaka fienderna. Så jag måste öppna alla kister. Så alla kister är Mimix.
Fan, den är svår den här. Nej, nu hinner vi inte. Precis, vi kan ju lika gärna öppna den här kistan ifall... Vart tog fina vägen? Det kan vara en fiende som härjar någonstans. Och så ska han till ljuset. Där, då måste vi skjuta upp den väggen. Ja just det, och då ska vi skjuta ut han. Ja, fel håll. Spoink. Där har vi han. Och då kommer han... Ja, han kommer ta sig till ljuset av sig själv här nu. Jag tror att det finns kister som vi inte öppnat. Ja, precis den. Det är en kista till vänster också, va? Inte där. Nu ska vi se. Lurkburken, och tackar för ikväll. Jajamän, lurk. Jajamän, lurkburk. Mycket ord där. Tack för ikväll såklart. Och ha en trevlig fredag imorgon, burk. Och en bra helg såklart. Kämpa vidare med Beetlejuice in i det sista idag. Nej! Varför gör jag en sådär? Eller hur är det belysning? Så där, nice. Där fick vi ett spöke sketa snabbt där. Och han kommer bara... Ja, precis. Mång. Då har vi ett ljus kvar där. Så han kommer ju åka ner för den stegen där. Och då kan vi skjuta in han i ljuset. Den här banan gick faktiskt rätt snabbt. Och det viktiga här är att inte... Vi måste ha de här one-upsen. Hey, Beetlejuice. Let's move the statues. Och den ska väl vänster? Ja, precis, det ska den. Här är låten, Gullmin, jag snackar om, som är hysteriskt bra. Mm.
Jag kommer inte... Ja, trean är där. Sen är jag för mig att fyran var generellt sett uppåt. Så jag chansar på att knuffa den dit bara. Jag kommer inte ihåg vart fyran var, men den borde vara där. Show me what you got. Nej, men Rickard är tillbaka i plattformshärjet om en liten stund. Och jag måste se Rick and Morty, alltså. Jag vet, Slusk tycker verkligen om det. Och jag vet inte om det är Rickard som har kollat på det också. Men jag vet att jag ligger efter i mitt Rick and Morty-tittande. Alright, viktiga one-ups här nu då. Peruk, droppe tjej, orm, Beetlejuice. Droppe tjej, orm, Beetlejuice. Droppe tjej, spöke, droppe tjej. Här får man nästan börja om. Cowboy, spöke, spöket hade vi typ där. Gargoyle, Beetlejuice, bebis. Vi har typ Beetlejuice. Är det där? Nej, det är droppen där. Där är cowboyen. Ja, då är han uppe i hörnet där. Och nu är jag lite förvirrad där. Bebisen var typ där. Nej. Droppen är där. Cowboyen är där. Monstret är där. Fransosen är... Seinfeld på väg till Netflix. Har det inte varit på Netflix, alltså? Då har jag sett det på Amazon Prime och på Viaplay, antar jag. Men det känns som att det har varit på Netflix någon gång. För länge, länge sedan, eller? Drömmer jag. Can't stand ya. Okej. Beetlejuice monster. Beetlejuice monster, droppe tjej, orm, smile. Peruk, cowboy. Spöke, oh jösses, nu har vi sett en av varje här. Fransos tjej. Beetlejuice monster, droppe tjej. Peruken var typ här någonstans. Nu har det varit alldeles för elaktigt, så nu har jag svårt att minnas här. Bebisen har vi nog inte sett. Orm, droppe, monster. Smile var typ där. Sen är frågan om inte spöket var där, det var den inte. Bebisen var typ där, nähä. Gargoyle, spöke, oh jesus vad dåligt. Orm, spöke, cowboy, gargoy, fransus, spöke, orm. Nej, jag kommer inte hinna igen.
Good enough. Jag tror att man har mindre tid på den andra där. Eftersom att jag har större problem med den. Deppertam. Ja, nu har vi one-ups. Jag vill typ inte hoppa när han är i bild så att det inte blir någon sorts slowdown jag inte räknar med. För det är instant death här. Rabadabadabba. Kan jag gå så här eller? Ja. All right. Tillbaka till det här. Den var ju väldigt kort minecart-delen. Så det är ju hoppa, ducka, hoppa. Och nu ska vi hoppa med Beetlejuice. Och så ska vi hoppa med Beetlejuice. Gå långsamt ner. Hoppa när första hjulet... Oh fuck, lite sent. Det är precis när första hjulet touchar hålet så ska vi hoppa över där. Så nu borde jag inte dö där igen, kan jag tycka. Minecart... Oj, det där var lite... Hoppa med bara Beetlejuice. Ta det lugnt. Så fort hjulet är där. Ducka så fort hjulet är där. Hoppa. Ja, precis. Den är jättekort den där. I call bullshit. Men först... Ja, men nice. Nice minute. Det är ju en av mina favoritserier. Det var ju väldigt lätt att dö massa här på bollen. Den här delen känns som trollet Hugo. Ja, faktiskt, nu när du säger det. Okej, okay. Så nu får man typ vara snabb här. Nej. Oh, fuck. Hopp. Nej. Ah, den... Okej, den slutar spåna för ett litet tag där. Inget hemligt här, nej. Ah, nu är vi på det lätta partiet. Mega Man. Nej. Nej. Fan. Jag är rädd för att hoppa in i taggarna. Okej. Så det var ju... Ja, precis. Ja, precis. Det var upp, ner. Ja, jag ska. Upp. Upp, ner, upp. Ja, precis, så var det ner där borta. Och så måste vi hoppa till... Ja, precis. Så det är upp, ner, upp, ner. Är det där en hiss då, eller? Ja, det var en hiss, okej. Och nej. Ah, det är Battletoads! Nej, men hur ska jag? Nej, det är inga invis frames. Nej. Spring. Nej. Vad händer? Nej. Asså. Nej, va? Ska jag göra? Nej, gå till vänster, höger. Nej! Skulle jag fastna i bubblan? Asså. Och så måste jag trycka på knappen och så måste jag... Vad fan hände där då? Åh, Jesus. Ja, vad stod det med i manualen här? The platform stage demands precision jumping, dead on, beetle using and split second timing.
There's bubbles to ride in, rolling rocks to run from, disappearing platforms to gauge, and ghouls to outghost. Once through the magic portal, you can wrap up some extra lives by playing Beetlejuice Bonus Bonanza. Nej, vi hinner, vi hinner, vi hinner en gång till. Nej, det där är bana 4 av, det där är bana 4 av 6. Yo, manicket! How are you doing? Beautiful game, yeah. That was something. Du hann inte ta några anteckningar. Yeah, this... Have you played this one, manicket? It's a pretty cool game, but it's kinda ruthless. So this is the final attempt for tonight. We might play like a couple of minutes over past 9. Oh, you have beaten it? Very, very, very nice, manicure. Ah, no, no, no. Oh, no, no, I'm playing like an idiot right now. Oh, come on. Very kind of that ghost to not hurt us until it's actually in the right spot. I don't really remember what happened there. But I'm sure we'll solve it. I'm sure we will solve it when we're back for another attempt. But it's not nice to play it. So far, I enjoy it a lot, manik. It's pretty fun. But that platforming stage is kinda ridiculous. It was the first time reaching the bubbles. Man vill spela som Gina Davis. Ja, det får bli så, Emily. Tjena, Retro Avlin. Tack så mycket. Nej, det tror jag inte man gör. Jag minns inte. I will show you the ghost with the most. Yeah, we're heading this way. Oh, we know so many speed tactics now. There's not supposed to be an enemy here! What the friggin' hell? No! Get out of here! Oh my god. Oh, we're on our last HP. Ghost with the most, the opposite is the hans slogan. Nej! Nej! Fan! Oj, det här kommer bli svårt. 38 bara. That was really bad. Super bad. If I'm losing a life here, I'm gonna restart this final attempt. Cause that was really bad. Yeah, let's restart. That was horrible. Mm-hmm.
Jag tror man bara kan stå och skjuta där hela tiden. Nu ska vi se. Vi behöver döda den fienden som kommer här, för han härjade... Ja, precis, här kommer han. Han härjade med oss senare på banan. Papp, papp, papp. Papp, papp. Nej. Finns inga extra liv där, nej. Hoppa ner till femte, hoppa över hand, döda spargrisen. Nu ska vi se. Efter skalliga så är det ormen. Och efter de vanliga öronen så är det ormen. Och så efter elefanten så är det ormen. 92, bra tack. Då börjar vi mycket högre på mätaren till höger och vinner det här minispelet mycket, mycket snabbare. Eftersom att vi redan har ett scary face. Så behöver jag inte... Trycker man fel så får man ju göra om och grejer och sådär. Pipe Dreams! Den där. Och då måste vi upp hela vägen. Då sätter vi en rakt där. Ja, då måste vi flytta tillbaka. Nu ska vi se, nu är det fel där. Och så behöver vi den där. Vi behöver... Nej. Nej, jo, den. Så vi behöver... Ja, oh, gud. Vi behöver här borta. Och då behöver jag fixa till de där, känner igen. Det här blev inte bra alls. Vad gjorde jag sådär för? Åh nej. Det här blev inte bra. Det här blev inte bra alls. Nej. Skitsamma. Så dagens sista Beetlejuice-omgång fylls av klantiga fel just nu, men det är som det är. Vi ska rakt upp där, vi ska rakt upp där, vi ska så... Nej, den ska vi inte alls ha. Den där behöver vi. Jag måste nog börja andra änden, va? Eftersom att när man flyttar de här igenom så blir det galet. Visst är det som jag gör fel just nu? Reklamera, ja. Ja, det har jag ingen utbildning för tyvärr.
Men som tur är så är det ett spökhus, så vi får godkänt ändå. Går jag åt rätt håll nu? Nej, vi ska gå. Ja, precis, det är bossfighten här nu. Hoppas att vi får en bra bossfight här, annars är det ju... Annars är den här omgången inte bra. Assa. Ah, musiken är grym i hela spelet. Då är det en fiende kvar här uppe som potentiellt kan döda oss. Nej, missade den. Yeah! Första gången vi tar det one-upet. I wonder what would be best to order pre-order Alva from. Yeah, we're lucky, Mo, because in Sweden we have 3 companies that that take pre-orders on it. Maybe more. What European options do you have? But yes, some of this. Seeing how you're in. Europe, Mo. One of the Swedish companies should probably be best to you. Belysning. Häll upp ett drink och sätter mig och läser om Dune. Tack för veckan. Tack själv, Belysning. Hoppas du har en fantastisk helg framför dig. Om fredag imorgon. So maybe you should check with like the Swedish companies. If they could send to Belgium. I'll link you the sites, of course. I think Arcade Dreams might be the one with Europe. They've sent to Europe before. And I got the owner on Messenger, so I could ask him for you. Yeah, 2 for 2.
Yeah, if I don't remind me if I haven't said anything to you about it in a couple of days. But he I'm pretty sure he sends international. The best option would of course be a company in Belgium. But I guess you don't have a company selling Alvas in Belgium. Ja, och vi fortsätter som sagt med den här omgången till den är slut. Vi höftar en kvart till. För er som sitter och funderar när vi stänger av streamen idag. Vi stängde av lite tidigare häromdagen. Så. Very doubtful, yeah. Sadly. So let me see. This dude here, we need to fire him up there. And I think he will fall into the chest by himself. Now we can grab the ghost. We need to shoot him out of there. And I think he will kill himself at this. And he's gonna kill himself at that candle there. Like the how you control the character, it's actually pretty good. Yeah. He was the in-house composer for Rare, of course. So you can clearly hear the David Wise tunes going on. No surprise there at all, Handed. So let me see, we need... Where's our little ghost? Is he here? No. He's up there, now I remember. Yeah, he's up there. So let's do it like that. And that ghost is gone. And I think the final ghost spawns there, yeah. So we need to shoot him past the ladder, and then we need to shoot him again, and he will die up there. And the stage is done. Time to hopefully grab the one-ups. Oh, too early! Oof, that was lucky. And next to the third stage. And that statue goes to the left, up the vine, up the other vine, and there we go, my bad. No. This one, we just need to push the all way down to the baby. A Game Boy, the personal game playing system from Nintendo. Hey, tack för streamen. Tack så jättemycket. Nej, din dumma bebis. Åh. Oh. Det var jag som knuffade fel, så jag får skylla mig själv. Let's make all the mistakes.
God damn it. And the pits here are insta deaths. So I don't want to like travel here more than necessarily. Jumps are easier than the stage after this one, thankfully. So let me see now. Yeah, we need to push it up there. It's a trap. They want us to do it like that. Yeah, Tim Burton. Legend. No! Not the family man. And the vibing skeleton. Yeah, kinda. With the arms stretch out like that. Yeah, the best global emote, Master of Wine, you know it. And here we got a pretty moon coming up. Watch that moon in the horizon. Droppe Cowboy. Droppe Cowboy Gargoyle. Smile Babies. Det var bebisen där. Spökemonster. Alltså jag har redan glömt bort. Droppe Cowboy Gargoyle. Beetlejuice. Tjej. Biter just där. Vi har sett den där frisyren. Den var där, va? Fransos orm. Droppe. Var det typ orm där? Nej. Smilet var typ där. Tjejen var... Nej, var hon verkligen där? Nej, det var cowboy där. Där var tjejen. Cowboy där. Jajamän, Rickard. Vi stänger av här alldeles strax. Jag vill bara se den här fantastiska fjärde banan en gång till. Så trevlig helg, Rickard. Trevlig helg för tusan. Tack för den här veckan. Ja, men vi kommer ju dit ganska snabbt nu. Det var därför jag kände att jag ville köra en sista också. Koltrasten för att liksom lära mig banan lite bättre. Eller lära mig banorna. Där har vi Family Man. Peruk bebis gargoyle monster Beetlejuice. Peruk bebis cowboy? Nej. Var cowboyen där? Nej. Var cowboyen där? Droppen var uppe. Fransos smile orm. Tjej gargoyle. Ormen var typ här någonstans. Spöke monster. Ja, det var bebis där. Smilet var typ där. Nej, det var tjejen. Droppen. Det känns som att
de är lurigare placerade på den här andra. Klassisk Beetlejuice. Tjena Grip, tack så jättemycket för subben, hur står det till? There's a Dutch shop for Alva that I bought from before. Hey, very cool! Yeah. That is the best option, of course. Hur är läget, Grip? Vi kör dagens sista omgång här på lite övertid för att den fjärde banan är så svår så att jag dör. Jag dör direkt när jag kommer dit. Så vi kunde lika gärna kolla på den en gång till. Vi är i slutet på den tredje banan här nu. Lång kok så måste vara vaken några timmar. Damn it. Ja, vill du se det sjukaste? Så ska du kolla nu när vi går in i fjärde banan. Vi börjar på en lätt liten minecart-nivå som är jättelätt. Sen är det... Jag hoppas jag kommer till det kaos-stället som jag kom till. Den här banan är helt sjuk. Det här är inte farligt som sagt. Jag ska bara koncentrera mig lite. Hopp. Och duck. Och hopp. Och hopp. Och så går vi långsamt framåt. Och så ska första hjulet... Hopp! Nu gjorde jag fel där, för jag vet inte varför. Jag tryckte på fel knapp. Ja, här ska jag ju inte dö, Pixels. Men... Ja, nej, men här... Den här delen är jättelätt. Här dör jag bara om jag sitter och tänker på annat. Nästa del är den intressanta delen av banan när vi inte åker minecart. Ja, tydligen sitter jag och tänker på annat. Excellent. Nej. All right. Here's where the fun begins. And this is the easy part of the fun. Just wait to the Mega Man platform section. Now the shit fest starts for real. Let me see now. It's up, up, down, down, up, up, right. Up, up, down, down, up, up, right. It's got above. Ha, jump. Run, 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 run. Run, you fool, run, you fool, run, you fool. Jump, jump, jump. Run, run, run. Don't get trapped in a bubble. Go down. Jump there. Stand on the platform. And we need to walk to the left. Yeah, it's fine. We will spawn somewhere close to that one. Oh, no. Jump there. And... Oh, we can jump right... No, we can't jump right up there. We need to walk left. God damn it. Down there. Jump there. Walk to the left there. And that one... Maybe if I do a tiny jump there. Can I do tiny jumps? Hup! No, the momentum keeps you... Oh, I need to walk left. Oh, I'm so sad. I won't even reach the bubbles. Go to the left. Go down. Grab a bubble. Oh, release... No, I released too early. Ah, god damn it. Yeah, this part is desperate.
Jag vet inte vad det är för bollar. Ah, ja, skitsamma. Vi fortsätter på tisdag. Det är bara att bli bättre. Det är bara att bli bättre. Så enkelt är det. Beetlejuice. 2 timmar 58 minuter 4 sekunder. Will continue on Tuesday, Manicket, Mule, and everyone else talking English in chat. Stream is over. For today, for the week, we're gonna continue on Tuesday. Grymt! Bra start, jag gillar spelet. Det är svårt, det är annorlunda. Plattformsmomentet är det som just nu stoppar det här från att vara en 10, annars gillar jag det här skarpt. Men jag är inte förvånad om vi är uppe och snurrar på en 8-9 här heller, alltså. Det blir... Det här är nice. Det här är riktigt bra. Ja, jättekul. Udda men skojspel. Ja, men eller hur? Techbox, jag håller med. Ja, vi stänger av snabbt här. Jag har inte mycket mer att säga. Tack för ikväll och den här veckan, Lirat. Kul att du gillar sportkommentatorläget, Kåtrasten. Tack för ikväll, Handut. Pixels of the North, tack för ikväll. Retron Comic Dude, Fletcher, Siba Erik, tack för ikväll. Weirdwolf, Mingert, Rimfrosten, tack för ikväll. Techbox, Master of Wine, vill du se mer av Banan 4? Ja, det kommer på tisdag, Master of Wine. Tack för ikväll. Kassettband, Grip, tack för subben igen, Grip, jättesnällt. Lycka till med långkoket. Tack för ikväll. Doktorn, Whisper, Papademos, har det gått, Master Wine, Golle, Sudde från Nile City, Parepixlar, sortera kablar och lyssna. Ja, det låter bra. Det låter jättebra. Ha en fin fredag imorgon. Ha en grym helg. Emily streamar Sims 100 Baby Challenge. Fredag, söndag, måndag såklart. Och så blir det mera Billius, Billius, Billius på tisdag. Ciao!